jätteviktigt att få en palett av olika saker som vi ju gärna visar upp till andra. Skellefteå är ju till lejonparten en skogskommun och vi har historiskt haft träindustri på olika sätt. Det började ju en gång i tiden för produktion av sågade trävaror och kära. Det var ju där vårt första välstånd kom in, kan vi säga, historiskt. För oss är det här ju en oerhört viktig sysselsättningsfråga. Det här skapar ju en lokal industri i Skellefteå helt enkelt. Och naturligtvis även i hela landet. Alltså, hela Sverige har ju stora förutsättningar. Vi är ju inne på andra versionen av träbyggnadsstrategi. Vi fattade ju beslut om en 2014. Den använder vi ju tillsammans med en checklista som vi går igenom med alla när vi möter nya byggherrar. Helt enkelt för att vi försöker påverka dem till att bygga i trä. Vi ställer oss ju alltid frågan vad än vi ska bygga. Kan vi göra det här med trä? Kan vi ha ett inslag av trä? Det är ju inte alltid att det behöver vara en hel anläggning, en hel konstruktion. Men just den första tanken är, finns det någonting här som passar för trä? Men sen innebär det ju också att vi deltar i utvecklingen av träkunskap. Vad går att bygga? Vad finns? Vilka nya produkter utvecklas? Kan vi hjälpa till och vara testobjekt till exempel för att just verifiera nya träbyggnadsprodukter? Så att i första hand så innebär det ju just att vi ifrågasätter byggmetoder och funderar på om vi kan göra det här på kanske ett annat sätt än vad som är traditionellt. Vi prövar ju alltid trä som ett alternativ när vi ska bygga någonting. Och det har ju också lett till att vi har byggt mer i trä än vad vi skulle ha gjort om vi inte hade haft den här strategin. Jag tänker så här, det gäller ju att välja rätt material beroende på vad man ska bygga först och främst. Och vi har ju sett att det är utmaningar att ha trä när man har flera våningar och stomljud och de bitarna. Och därför har vi ju med fördel valt trä i våra lägre byggnader som förskolor och skolor. Det är ju ett annat när man sitter i ett sånt här hus och man ska bygga högt och bygga i trä, och det är klart att då blir det är större utmaningar då. Men som sagt, jag skulle säga att trä är ju ett material precis som andra material, och det gäller att välja rätt material till rätt byggnad. Återbruk av material som när vi river byggnader, till exempel trä, det kan vara tegel, annat material som man återbrukar på och helst på den tomten så att säga där vi ska bygga, så att säga. Där vi river, där återbrukar vi så att säga det till den nya byggnaden. Det tycker vi är jätteintressant för att också slippa transporter av det här återbrukade materialet, att kunna nyttja det direkt vi har rivit. Ekonomi behöver vi ju särskilt som kommun se i liksom hela dess livscykel också, så att man inte bara stirrar sig blind på bara en investeringskostnad eller bara underhållskostnaden. Och trä är ju ett fantastiskt materialval när det gäller cirkulariteten. Titta på hela liksom, kedjan. Men sen som jag säger, det handlar ju också om att bygga på rätt sätt så att det är lätt underhållet. För där har ju träet faktiskt många fördelar mot för kanske en betongkonstruktion som liksom är antingen eller. En träkonstruktion kan man oftast reparera delar på eller underhålla delar. Men man kan också bygga den smartare just för att minska underhållskostnaderna och underlätta för drift och underhåll under dess livslängd. Så att, återigen, det handlar om kunskap. I våra forskningsprojekt så tittar vi ju på möjligheten att design för återbruk, och i första hand och i andra hand kanske design för återvinning. Och det innebär ju att en produkt eller en komponent ska vara lättare att återanvända i framtiden. Om man ser på hur det ser ut idag så går nästan allt trä till energiåtervinning i våra värmeverk.
Och det är ju bra, för då får vi ju värme till i våra hus och varmvatten. Men vi måste ju ändå se framåt i tiden och inse att vi måste vara rädda om trä också. Även om det nu kommer nya träd i framtiden så är det ändå stor konkurrens om träråvaran. Så vi måste se på möjligheterna hur man ska kunna återanvända det. Ja, arkitekten har ju en viktig roll där och kommer kanske ha en ännu större och viktigare roll i framtiden. För de kan ju göra ett val nu hur ett material i framtiden ska vara lättare att upcycla. Så att det materialvalet kan man ju i stort sett göra i många fall nu. Sen kommer det också att det kommer finnas begagnat material på marknaden i framtiden. Då blir det upp till dem att kunna skapa någonting nytt. Personligen så är jag jättestolt över våra förskolor så att säga, där vi har hittat en modell tillsammans med skolan där vi bygger en förskola med stomme i trä, fasad i trä, 2 våningar. Den är effektiv sett till kvadratmeter och de bitarna. Och sen min bild av att både personal och föräldrar och barn trivs jättebra i de här och egentligen lyfter fram också det här med att man blir glad när man kommer in i en förskola där man ser mycket trä. Trä är ju ett jättebra alternativ när man säger att man behöver komplettera med fler våningar på hus eftersom det är ett lätt material. Och i Skellefteå är vi just nu också i en tid där vi behöver förtäta och det blir ju än mer intressant att nyttja trä då som om man ska bygga på 1 eller 2 våningar sånt på en befintlig fastighet. Som jag nämnde så håller ju vi på Örnsköldsvik på med att leverera byggdelar till drygt 200 lägenheter till KG här utanför Skellefteå som ska bli moderna hyresrätter som är svanenmärkta. Där vi jobbar jättemycket med miljö och hållbarhet i materialvalen. Det blir ju så, ska hela byggnaden svanenmärkas så måste man vara noggrann i leverantörernas material, vårt material och hur vi sätter det samman i vår fabrik, allt ifrån logistik och transport och så vidare. Det är ett annat exempel på en hållbar träbyggande här runt omkring i Skellefteå. Bara de senaste åren har det ju hänt otroligt mycket och det är ju på grund av modet hos beställare, skulle jag vilja säga, drivkraften för hållbart byggande, trä som byggnadsmaterial, men sen också att man har utvecklat och förfinat metoderna för att använda trä. Alltså det är kanske inte riktigt lika mycket bara trä. Idag kombinerar man ju material på ett annat sätt i byggnaderna för att hitta de alldeles optimala lösningarna. Så att det gör ju också att träets andel i byggandet har ökat. Utifrån ett beställarperspektiv, om exempelvis en kommun då, så är det ju viktigt att man tänker i ett tidigt skede involvera projektörer som är kunniga på just trä och träkonstruktioner för att lyfta fram de bästa tekniska lösningarna just för det huset man har för avsikt att bygga eller den byggnaden man har för avsikt att uppföra. Det vi upplevde i början var väl lite grann att alla vet att trä är ett väldigt klimatsmart material. Men vi tyckte att det var svårt att få någon sorts objektivitet i det. För när man bygger hus så är det är många delar man behöver beakta. Dels som bygger man hyresrätter så behöver man ju beakta vad kommer kostnaden och hyran att bli för den som faktiskt ska bo där. Det tillsammans med energikrav och byggtid gjorde att vi såg att vi behöver liksom hitta en modell där det här sätts ett värde på. Det som vi gör i den här utvärderingsmodellen som vi har, det är att vi ur ett livscykelperspektiv gör beräkningar på hur koldioxidpåverkan är och räknar fram en fiktiv avkastning som vi utvärderar. Sen utifrån marknadens perspektiv så är det fortfarande samma grunder som tidigare. Och det betyder ju att de som lämnar anbud i praktiken har med en klimatdeklaration i sitt anbud. När vi gör våra förfrågningar så
vet ju alla som lämnar anbud på vilka kriterier vi utvärderar. Och vi ger en premie dels för hur energismart byggnaden är. Vi ger en premie för tid, naturligtvis på ekonomi och också på koldioxidutsläpp. Det som är viktigt är ju att stimulera hela branschen att tänka hållbart. Och det menar vi att det här gör. Sen lägger vi ett ganska stort ansvar på de som lämnar anbud och på våra entreprenörer. Men vi tror ju att det gynnar ekonomin i projektet. Att de som lämnar kan ha en ganska stor frihet i att anpassa byggandet utifrån sina byggsystem. Vilket vi tror är bra. Vi tror att det blir en smartare och ekonomiskt mer hållbar produkt på det sättet. Det har ju varit en väldigt lång politisk process om en ny bro över Skellefteälven. Det går ju tillbaka till 60-talet. Men när den väl har liksom kommit i våra händer och att den ska byggas så har det varit beslutat att den skulle vara i trä. Delsvis eller helt. Just för att vi har goda erfarenheter av broar i trä i den här stan. Vi har haft en sedan 1700-talet som vi fortfarande kör bilar på. Vi har byggt en ny träbro där vi utmanade tekniken och ser att liksom driftsfrågorna fungerar. Och att det ger ett sånt pass tillskott i landskapet. Att inte bygga i traditionell stål och betong utan lägga in trä där det passar. Till det såklart klimataspekten. Att vi kan ta ner koldioxidavtrycket betydligt genom att göra mycket mer i trä. Och sen är ju naturligtvis kommunens egen inställning till det här, alltså ambitioner för detta. Här har man ju varit väldigt tydlig med att man verkligen vill det och ställt krav att hela kommunkoncernen i sitt byggande ska pröva trä i bygg- och anläggningsprojekt. Så vi har ju i Skellefteå skapat ett diversitet av byggande av olika byggnader och anläggningar. Broar, lyktstolpar, sporthallar, köpcentrum, handelshus, industribyggnader. Det här har ju lett till att idag så har vi ett byggande inom bygg- och anläggningssektorn som motsvarar väl ungefär hälften av vad som byggs sker just i trä. När det här startar så hade vi ju inte en tanke på att det här skulle bli så väldigt, vad ska jag säga, inne eller funktionellt som det är idag. Va? Nu är ju träbyggande vi ser ju både nationellt och internationellt ett jättestort intresse och att det finns arkitekter som bara inriktar sig på detta och att det här får ett allt större gehör. Det är ju otroligt viktigt. Så vi är ju jättestolta lokalt att det har tagit den här vändningen helt enkelt.